Välkommen till Riket Sammans, Detta är dagens avsnitt. Idag gör vi en genomlysning av en privatekonomi och det är ett par i 30-årsåldern och utan barn. Ja, men jag, jag får ju från tid till annan fråga, kan jag få feedback på min ekonomi eh, och eh, vad, vad ska jag tänka på? Är det något jag ska göra annorlunda? Ska vi strukturera om det? Och Jag tänker ju så här, att det är ju alltid roligt att få inblick i andras liv och andras ekonomier. Så att idag så kommer vi använda en ganska strukturerad process för att titta på resultat och balansräkning, det vill säga inkomster, utgifter, tillgångar, och skulder för ett riktigt par som har skickat in sina uppgifter. Vi kommer att titta på då en sån här swot analys alltså risker, möjligheter, svagheter och styrkor. Och vi kommer också prata om olika exempel på nyckeltal, så att du som lyssnar kan både få insyn i någon annan, få inspiration till att göra detta själv, och förhoppningsvis, om du och ni andra gillar detta, så kan vi ju göra fler sådana här exempel över tid. Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen som handlar om allt som är roligt med privatekonomi och livet. Varje vecka delar vi med oss av våra erfarenheter, vår livsresa, våra framgångar och våra misstag, så att du ska kunna göra din ekonomi och ditt sparande och ditt liv lite rikare. Vi som driver denna kanalen heter Caroline och Jan Holmesson. Välkommen till Riket Tillsammans, detta är avsnitt 330. Och jag tänker att inspirationen till detta avsnitt började med det här meddelandet i forumet. Så jag tänker att du kan ju läsa. Du kan ju läsa. Mm. Jag har länge tänkt göra ett inlägg som är ganska standard här på Riket Tillsammans-forumet, där man berättar om sin ekonomi och frågar om hur man kan eller ska göra på något annat sätt. Men jag är inte riktigt sugen på att arta mig, men skulle gärna få lite tips och råd på hur jag kan strukturera upp det bättre om det nu skulle behövas. Det hade varit enkelt att fråga dig om du kan göra det men antar att du har lite annat för dig. Ja. Och Detta är en av de grejerna som jag älskar med forumet. Alltså att, för Det var ju så det började. Jag kände mig ganska ensam i att prata ekonomi. Mm. Det pratas inte så mycket ekonomi och bara som det märks är liksom så att man är inte är så sugen på att outa sig. Nej, eh, kring exakt. det här. Och jag tänker så här, vilket annat område i livet blir man liksom framgångsrik om man inte får hjälp av andra? Mm. alltså Vi står ju här bara tack vare att andra har hjälpt oss. Så jag tycker att detta är ett litet försök till, eh, till en ny typ av avsnitt som jag har tänkt på faktiskt flera år, men aldrig riktigt kommit till skott. Och så tänkte så här, ja, men nu testar vi. vi ja, det är gör... roligt, för du kan ju... Förlåt att jag avbryter dig, men det är roligt hur du kan gå och tänka så i flera år och sen så har du typ inte sagt någonting utan det bara ska liksom processas i dig? Ja, men precis. Men det ska bli jättespännande. Nej, men jag tänker mm. att, att få, lite, just det, men få lite insyn i andras liv eller andras ja. ekonomier. Ta lite så här genomlysning, lägga det här Rika Tillsammans-rastret ovanpå på det här. Och så får vi liksom lite se, se vad, det, vad det blir. Vad är det för raster egentligen? Nej, men jag tänker så här, så som vi har pratat i avsnitt 324, okay, vad är de viktigaste vinsterna för en god privatekonomi? Rasträtt kring sparande, rasträtt kring ett rikare liv bortom bara pengar, yeah. etc. Och liksom ge en second opinion. Och Sen är det också viktigt att eh, detta är ju liksom inte finansiell rådgivning, utan vi har en lista på oberoende rådgivare. Men detta är ändå ganska likt så som när jag har, de gångerna jag jobbat i team, där vi jobbat med klienter både från liksom en ekonomi, ekonomi coaching, där man tittar på ekonomin så som vi gör nu, till när man jobbat med finansiella rådgivare som har liksom alla licenser etc. och man har även jobbat med den emotionella biten där man är säker, med vad är det som är viktigt? Vad är din livskompass? Vad är dina värderingar? Mycket det som jag kommer att prata om sen med Riket tillsammans mm. Men okay. jag tänker, så här skrev han också, då, kort introduktion. Ja. Eh, lite kort om mig. Jag är 29 år gammal och bor tillsammans med min sambo i en bostadsrätt. Vi är båda ekonomer. Jag controller och min sambo redovisningsekonom. Men hon pluggar just nu och går på CSN och jobbar lite extra. Ja, så att det är också viktigt så att när vi tittar på den, just den här ekonomin så är inte detta någon ekonomi som matchar alla, utan detta är ju ett ungt par eh, som är liksom 20-årsåldern, närmar sig 30 eh, och hamnar i den här kategorin DINK, eh, double income no kids. Eh, så att mycket pengar, eller inte mycket, jobba, gå på CSN etc. Men där är inga barn, där är inget stort hus etc. Så man, nej, du menar man att inga... det finns inte så, så mycket utgifter som kommer med kanske hus och barn? Nej, men, och nej, men jag ja, tänker då? att man är i början på sin ekonomiska mm. resa. Okay. Så att detta är liksom, vissa saker vi kommer prata om är eh, kanske inte relevanta för någon som är 63 år och ska precis gå i, i pension. Utan man, man får ta det, och i, i bästa fall så tycker Kommer ni som lyssnar eller tittar på detta och tycker att, ja men detta var så pass bra. Låt oss skicka in ett pensionärspar, låt oss skicka yeah. in en barnfamilj, låt oss skicka in någon som är singelmamma till exempel, eller liknande. Så att vi får lite olika ekonomier som vi kan prata om. För att alla, alla tips och all feedback är inte relevant i alla situationer, eller ens kanske i deras fall. Och här är det också viktigt, normalt sett så gör man ju en sån här grej där man sitter och pratar. Nu har jag ju ställt ett antal frågor och fått ett antal svar, så att där är ju mycket här som jag också gör en kvalificerad gissning eh, kring. Och jag har vissa fakta har jag undanhållit, liksom, för att han ville ju just inte att det skulle vara liksom, identifierbart. Eh, men, men, ja. men, men jag tänker att stora drag. Och jag tänker att när man tittar, för dig som ska lyssna också, för att så här, det är intressant att lyssna på andra, men man är ändå sig själv närmast. Så man vill ju ändå så här, hur applicerar jag detta på min ekonomi? Hur tar jag detta? och Det som jag tycker är så himla fint här är ju att vi kommer att titta på detta ganska mycket, liksom, lite utifrån inom situationstecken professionellt perspektiv. Och professionellt perspektiv i detta fallet är så som företag jobbar. Att, och Alla ekonomier, oavsett om det är en privat ekonomi eller en företagsekonomi, består av en resultat och balansräkning. Alltså inkomst och utgifter, det är ju det som kallas för resultaträkning och eh, balansräkning som är då tillgångar och skulder. Och har man då eh, både och utgifter, tillgångar och skulder så kan man börja dra vissa nyckeltal. Eh, och sen de här nyckeltalen, eh, så det kommer vi prata om vissa så här, nyckeltal som jag tycker är viktiga. Vi kommer räkna ut dem för det här paret. Och sen det roliga på en ekonomisk resa är att de här nyckeltalen kan man ju ha koll på över tid. Yeah. Och Den som är intresserad av att investera i aktier, även om vi avråder från det, så är det ju det man får presenterat i rapporter och börsdata. Etc. Så hur har utdelningstillväxten varit över de senaste fem åren? Vissa sådana nyckeltal kan man plocka ut även privat ekonomi Så vi kommer titta exempel på firetal, vi kommer titta på ekonomisk trygghet, ekonomisk frihet, soliditet etc. Så i denna ekonomi. Så att man kan se, så här, rör sig vår ekonomi i, i rätt håll, åt rätt håll? Och sen så kommer vi också titta på detta utifrån en, en enkel swot analys som är så här styrkor och svagheter och möjligheter och risker. Så vad har den här, vad har detta par, unga paret för möjligheter när de nu tittar framgent? Men vad är det också? Där är, jag har identifierat ett par risker som jag tycker att de inte har adresserat, men det kan också vara bara att det kommer inte upp i samtalet. Så att vi kommer att sluta detta med så här några rekommendationer att, att ta med sig. Och återigen, vissa av de här rekommendationerna är relevanta för detta paret, de är inte relevanta för dig. Där kan vara saker som är relevanta för dig som inte dyker upp här. Så att det är viktigt att veta. Det är därför jag tänker att vi över tid ska försöka få in lite olika eh, ekonomier. Ja. Eh, och, och Om jag skulle inspirera någon så är det så här, ja, men, lyssna på detta avsnitt kanske två gånger och lyssna så här, vad är metodiken? För det är inte som att jag chansar här. Alltså, och nu vi, utan det, jag försöker göra det som en process, som en strukturerad process. Och be om en second opinion. Alltså, ta en kompis som är intresserad, gör, gör samma uppställning som vi gör, för det är inget superavancerat. Eh, bra. Och eh, jag tänker så här också, har man ingen kompis eller vill göra detta själv, så vill jag göra lite reklam. Och det jag vill göra reklam för, det är Rika tillsammans 2024 rikets sammansprogrammet är att vi under 12 månader gör många av de här sakerna. Inte bara liksom, nu analyserar vi typ i siffrorna och resultat och balansräkningen och en SWOT analys Men i rikets sammansprogrammet då tittar vi även på de mjuka värdena. Så livskompassen, liksom vad har du för värderingar, vad tycker du är viktigt i ditt liv, vilka samtal ska du ha, vilka mål har du, vilka, hur kommer din ekonomi se ut när du är 50, 60, 70, 80? Mm. Så att det är ett mycket större grepp kring det där vi gör det strukturerat. Ja, för det är ju också så att ekonomin ska ju liksom användas till livet. Ja, ja. precis. Så att det, man kan säga det, jag, jag jämförde det förra året med ett, ett gymkort. Mm. Både i form att man gör vissa övningar och man gör dem tillsammans med andra eller man gör dem själv. Och Det kostar också som ett gymkort 549 kronor, men det fina är att på detta gymkortet går man två pers. Så om man går med sin partner så kostar det inte dubbelt så mycket. Nej. Och Det roliga är också att eh, där finns en länk till programmet och där kan man också läsa de som går programmet i år. Vad har de fått ut? Och det är allt från ett lugn i sin ekonomi till att ha fått en plan till och en av våra kompisar, som är så här, det var en sån liten grej, men den är helt ovärderlig. Och det var så här, jag lägger undan telefonen nu när jag hänger med mina små barn för jag insåg att jag var inte helt närvarande. Och Jag tyckte det var så himla fint, för han sa att Vet, för mig är det obetalbart, för att jag hade nog inte tänkt på det äh, annars. Det fick han från ett, ja, från ett ekonomiprogram. Ett, från ett ekonomiprogram. Så jag menar att resultaten kan vara lite olika. Det kan vara lite olika, ja. ja. Mm. Men det kan man eh, kolla, då. det finns en länk till Riket Tillsammans-programmet och då är det under tolv månader. Och det fina är Sen får du med det hela detta årshjulet, för jag tror inte vi kommer att köra det ett år till. Och då har man, för att Jag tror på att man ska lära folk fiska, så att då får man liksom både och krokarna och agnet och allt det där som man kan göra det i livet eh, själv sedan. Så att, eh, Bra. Mm. Länk i beskrivningen. Då tänker jag att vi kör. Ja. Och Jag tycker att när man börjar titta på en ekonomi så har vi ju i tidigare avsnitt sagt att eh, ekonomi är penseln man målar sitt liv med. Så jag tycker ju alltid, och det gör vi också även i Rikets Samhällsprogram att alltid man ska börja i målen och drömmarna. Så att det var det första, när jag fick hans lista så sa detta är mina fonder, detta är mitt sparande, så var jag så här, bapp, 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 bapp. låt oss eh, titta, så här, vad har ni för drömmar om framtiden? Så detta är svaren som, eh, som personen skickade in. Ja, önskemål om framtiden är väl ganska vanliga, antar jag. Vi vill köpa ett st större boende, skaffa familj, etc. Sparandet är mer för att kunna ha en trygghet i framtiden. Vad vi vill uppleva är att ha en ekonomisk trygghet så vi kan göra det vi känner för. Allt för att kunna byta jobb om man skulle tröttna till att kunna resa dit man vill. Ekonomisk flexibilitet, helt enkelt. Att ha möjlighet att gå tidigare i pension hade varit en lyx och tror att det är därför jag sparar. Ja. Mm. Så vad jag gjorde sen var att... Jag, jag får jag bara säga? Alltså, gud vad skönt att det är... Liksom, du vet, för Jag tycker ändå det är svårt att komma i kontakt med mål och drömmar. Mm. Men att det behöver liksom inte vara så här. Vi ska flyga business class till Florida då och då. Alltså, mm. du vet, det behöver inte vara så att det ska gå åt så... Massor av pengar. Massor av pengar för en, en skild upplevelse. Eller du vet, att, alltså, sånt kan man ju ha också. Ja. Men Jag tycker det är svårt att komma på de enskilda ja. grejerna, utan mer så övergripande. Kanske i början i alla fall. Ja, mm. och här ska jag också säga att det är klurigt och jag har ju fuskat lite här med den Jaha, här texten. Hur har du? För att vi har ju haft en konversation fram och tillbaka ja. och jag har ju klippt och klistrat, så han skrev ju inte det på det här sättet. Nej. Utan jag har ju klippt ihop det, för det så detta är för innehållet från 5-6 mejl. Ja. för att vi är normalt inte så duktiga. Så när han har skrivit exempel, så här med pension, ja, men det kom, när vi pratade om pension, det kom inte som svar på frågan vad har du för mål och drömmar? Nej. Så, så att där, vad jag brukar säga, till exempel, om, man ska göra, om man gör detta med en kompis, så Nej. lyssna eh, efter vad kompisen säger. Mm. Eh, för att, och sen så vad, jag Va, gjorde, vad, vad, vad menar du då med att lyssna? Jo, men vad jag gjorde här, för dig som tittar, där finns, det finns ett bildspel till det här, du, du som lyssnar behöver ju inte titta på det, men om du vill så finns det ett sådant. Och vad jag gjorde sen var att jag tog en överstrykningspenna och så bara markerade jag, okej, okay, vad är målet i den här historien? Så ja. att, så att mm. man måste ibland bara fånga när folk börjar prata på, men vänta, där var ett mål. Och de målen i detta fallet var ju större boende, skaffa familj, trygghet i framtiden, Ekonomisk frihet, semester på sommaren, semester på vintern, ja. pension. Mm. Så, så vad jag gjorde här var att helt enkelt jag plockade, plockade ut eh, liksom så konkretiserade mål. För att det är få av oss som är så här, men detta är min lista på fem 5. Det är oerhört grejer. få, tror jag, har en lista. Ja. Ja. Och det är svårt, utan detta är det som duktiga finansiella rådgivare gör. Eller som nu, man ställer en öppen fråga, man lyssnar och sen tar man anteckningarna och plockar ut. Så att i detta fallet för dem, större boende, skaffa familj, trygghet, flexibilitet, pension, semester. Yeah. That's it. Mm. Och det fina här, då kommer nästa steg. och Här handlar det om att sätta en prislapp på alla de här sakerna. För att få skriva ner sina drömmar eller sina ekonomiska mål, ännu färre sätter faktiskt en prislapp på, eh, på vad kostar de här grejerna så att vi faktiskt kan sen identifiera ett nuläge och, och sen kan eh, eh, då räkna ut vad är målet och sen räkna ut gapet. Så att om vi börjar här med ett större boende, mm. så passar jag på, för nu vet jag inte vilken stad de bor i. Det, det framgår, jag glömde fråga. Och Då kan man säga till exempel, ett större boende i deras fall var en villa. Mm. Och Då har jag plockat fram från mäklarstatistik nu från oktober att medelpriset för en villa i Sverige är 3,7 miljoner. I Stockholm 6,7. Göteborg 5,3. Malmö 4,7. Och så Då har vi, liksom, vad är och, och Sen kan man ju då bryta ner det en nivå till. Okay, vad är kontantinsatsen på 15 procent för, för de är unga? Vad är räntan efter ränteavdrag i dagsläget vid 4,5 procent? Och eh, gissningsvis, vad är amorteringen om man behöver räkna på 2 procent? Ja, precis. Varför räknar du på 2 procent? Eh, för att 2 procent är ju det du måste amortera om du ligger på 85 procents belåning. Ja, okej. Okay. Ja. Ja. <laughs> det är bra att man blir påmind om att det är så. ibland till och med 3 om det är så att du lånar mer än och en 4,5 gånger hushållets årslön. För en villa i snitt på riket, då behövs en kontantinsats på 550 000. Det behövs en ränta på 8 500 i månaden och en amortering på 5 000. Så kostnaden för, eh, finansieringskostnaden för en villa är då 8 500. Om vi tittar hur det påverkar likviditeten för amortering är inte en kostnad eller en utgift, så är det ungefär 13 000 och sen får man räkna på lite drift eh, på yeah. det där. Ja, precis. Så. så det får man punga ut varje månad då ungefär? Ja. Yeah, yeah. alltså Ja, medel. Ja, men exakt. exakt. Mm. Så att, och Sen kan man räkna drift etc. Men då, ha, då har vi, då har vi liksom ett mål och detta är viktigt för det kommer vi tillbaka till, så här, okay, man har de råd med ja. en, med en ja. sån här eh, villa? Tittar vi på de andra sakerna för att sätta målet, eh, är ju då att skaffa familj. Högt eh, räknat, till Swedbank gick ut nu med en ny rapport att barn kostar 1,8 miljoner fram till 18-årsdagen. Eh, och Det är både direkta kostnader, men även kostnader där man till exempel är föräldraledig eller behöver vara sjuk, alltså avsaknad av inkomst om jag förstod det mm. rätt. Men, men räkna 8 000 kronor i månaden per, eh, per barn. Det är liksom vad ett barn kostar. ja. Ja, ja är... precis, och, ett, och, och ett år. litet barn, första året så tror jag att det är 140 000. Och då ska man köpa in massa nya prylar, man är föräldraledig, man har inte samma lön. Ja, att, jag tror att vissa nog inte känner igen den siffran, kan jag tänka mig. Alltså det beror på hur man skaffar prylarna och sånt där. Men strunt ja, samma. Ja. Det här är något som... Så här, vad ska man det, säga? En schablon? Eller vad? Det är en schablon ja. och det är, högt, det är högt räknat, bättre ja. att ta in. Har, har, har man åsikt om siffrorna, ta dem gärna med Swedbank. Ja. Jag kan länka till var jag har tagit siffrorna. Så att det är inte jag som har suttit och bara, vår familj kostar. Utan nej, detta är liksom siffror tagna från annat. Trygghet i ekonomin, där brukar man ju säga tre månadersutgifter plus försäkringsskydd. Så till exempel i, i, i deras fall så kommer vi räkna på en, en, en till tre månadsutgifter. Kanske säg 50 000, ja. mellan 50 och 100 000. Mm. Ekonomisk flexibilitet, alltså två semestrar. Där får man också titta på vilken typ av semestrar gör vi? Alltså att Där kan du vara mellan 25 våra semester till exempel brukar ligga på mellan 25 000 och 50 000 eh, för, fy, för två vuxna och två barn med boende och om man ska åka till exempel till någon storstad eller om man ska åka på en skidsemester. Jag tror till och med skidsemester på fyra pers är 50 000 i underkant. Ja, jag tänkte precis säga det. Ja. Det låter ju underkant. Ja. ja. Eh, bra, och sen med pension också som att sätta ett mål så tycker jag det är ganska rimligt att räkna med ungefär 70 procent av utgifterna man har i 40-årsåldern. Det är en amerikansk studie som tittar på vad har pensionärer i utgifter i förhållande till de livet? För att vi har ofta som mest utgifter i 30-40-årsåldern. Så att där har vi något slags målet. Och har vi nu målet, så tänker jag att då ska vi titta på hur ser nuläget nu läget ut för dem? Så att här tipset för dig som vill göra detta själv, Identifiera, prata på målet, låt någon identifiera målen åt dig, ta fram prislappen för respektive mål. I vissa fall så är det enkelt, då är det bara att googla. I andra fall får man titta på så här schablon, till ja. exempel Swedbank mm. etc. Mm. Tittar vi då på ekonomin, så den första delen man tittar på tänker jag är inkomster. Och här som vi pratar om, sin 324 jag påstår ju alltid att det mest underskattade är privatekonomiska rådet, som jag typ aldrig hör någon prata om. Det är så här, jobba för att höja inkomsterna. Eh, vi ska titta på utgifterna sen, men jobba för att höja inkomsterna. Eh, och sen så tror jag att det viktigaste här är ofta ge en reality check. Vad då eh. tänker du? Nej, men jag, alla tycker väl äh, att... Nej, men alltså så här, var ligger jag i det, var står jag i det ekonomiska landskapet? Mm. För jag upplever att äh, man ofta har lite snedbild av sin egen ekonomi alltså i förhållande till andra. Har, du menar det som man kan, som vi ofta stöter på, att man tror att andra har sparat mer, att andra har... Att mer investerat, och... Att andra har bättre lön. Ja. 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 Exakt. Mm. Nej, men, men som till exempel, vi kan, vi kan ju ta dig. Vi har ju inte gjort någon hemlighet och detta är så publika uppgifter. Du har ju 50 000 i månaden i lön innan skatt. Mm. Var, var någonstans ligger du på den svenska inkomstskalan? Är, liksom är det median, är det snitt, är det topp 1%, topp 10%, topp 25%? Jag tänker uh, topp 10 kanske. Ja. Yeah. Okej, okay. bra. Då, då ser vi sen om du har rätt. Yeah. Uh, helt enkelt. Så om vi kollar. Så att han som mejlade är 29 år, Gabal, ekonomicontroller, tjänar idag 43 000 kronor innan skatt, som motsvarar ungefär 32 000 netto. Mm. De senaste siffrorna från Medlingsinstitutet är att snittlönen i Sverige är 38 300 kronor i månaden. Ja, och för män. Uh. För män 40 200 kronor i månaden, för kvinnor 36 200 kronor i månaden. Så ja. det, det här 38 000, det, det var ett, är, alla åldrar snitt? Ja, liksom. alla åldrar snitt, mm. båda könen. Mm. Om vi tittar på median, jag tycker ju alltid när man pratar om ekonomi så är det viktigt att titta medianen, titta snitt. För median mm. är ju det mittersta värdet. Ja. Var det är liksom, för att snitt, är, är, alltså så här, Om vi tar problemet med snitt, är att vi kan vara inne på en restaurang och så är snittförmögenheten säg, en miljon kronor, högt räknat. Och Sen kommer Elon Musk in och plötsligt är snittet 100 miljoner. Ja. För att en person drar av ja, Så mm. att Då är det bättre att ställa sig frågan, så här, vad är medianen i restaurangen? För den förändras inte om Elon Musk kommer in. Nej. Okay. Så, men du kan ta medianen där. Alla totalt. åldrar. 34 200 kronor i månaden. Ja. Men för män är det 35 500 kronor ja. och för kvinnor 33 000 kronor i månaden. Ja, mm. och de 10 högst betalda i Sverige? Ja, då är det 55 000 kronor i månaden. För män 59 300, ja. kvinnor 50 300. Ja, så att där, du, du låg ganska bra på din snitt. På 50 000 kronor i månaden så ligger du på topp 10 Mm. i Sverige. Jag vet inte om du har tänkt på det innan? Jo, absolut har jag tänkt på det. Jag har tänkt på att det. det finns många yrken som är under ja. och så är det kanske en del som är över. Liksom. Ja, precis. Mm. Och Sen så kan man också så här, man kan ha en diskussion så här, men, men män och kvinnor. Så där också så här, det, då kan vi ta ett annat avsnitt. Den oförklarade skillnaden mellan män och kvinnors löner är ungefär 4 så att det är inte så, är... så grovt så som det är här 59-50, utan det liksom, beror på liksom hur, vad man jämför. Men om man tittar så här, om man ska göra så här äpple till äpple jämförelse mellan män och kvinnors löner, när man, eh, så, så är den oförklarade... Det står på medlingsinstitutet hemsida, jag tror det var 4%. Men vi kan säkert bjuda in någon som kan förklara det yeah. bättre. Eh, bra, eh, och eh, om vi tittar då jämför på ålder. Så han var ju 29 år gammal och för en 29-åring i snitt i Sverige så är det 30 000 kronor i månaden innan skatt. Ja. Så att den här personen ligger ju högre, än, liksom ligger före sina, vad ska man säga, sina peers. Mm. Så att där skulle man säga så tumme upp. Men sen gäller det inte bara att jämföra på ålder, utan man behöver jämföra på yrke. Och Då har jag plockat fram, en, en ekonomikontroller. vad, vad tjänar de? Och då tittar jag på Unionens hemsida och då är det mellan 42 000 och 54 000. Så att då ligger han ju i det nedre spannet för det yrket han har, men högre i... Han ligger inte utanför spannet i alla fall. Nej, han ligger inte utanför spannet. <här> men här, så, så att jag skulle säga så här, bra jobbat. Mm. i 29 är 29, du ligger bra på det, har kommit in på en hög lön tidigt i livet och det är bland det viktigaste man kan göra i en privatekonomi. Eh, målet som jag skulle säga till alla, och jag fattar med all respekt att det inte går i alla yrken, det finns inte alla möjligheter etc. Men det betyder inte att, att, att rådet är sämre för det. Men det är att över tid försöka sikta komma upp på ungefär 50 000 i månaden. Och anledningen till det är för att taket för SGI, alltså så sjukpenninggrundande inkomst, taket för maximal avsättning till pension, det ligger ungefär där på 50 000 kronor i månaden. Så att till exempel för 2024 så kommer taket för SGI vara 47 750. Maximal avsättning till pension gav vid då 51 250 kronor eller 8,07 inkomstprisbasbelopp. Det är inget han ska göra nästa månad, utan detta vi pratar över livet. Och, och ja. I hans fall här så ligger det inom spannet för vad det yrket har. Och, och här finns det massor av sätt, allt från att byta jobb till extra inkomst etc. Men att jag, jag tycker Men du har skrivit att fint här, sikta på 51 000 krona månaden över tid. Ja, mm. precis. Det är jättebra att veta, så man ligger inom sitt spann, eh, vad man har att sikta på. Ja. Och, ja. och för den som vill jämföra här, återigen, jämför inte med den här 29-åringen, jämför med din egen ålder, jämför med ditt egen eh, yrkeskategori. Eh, och där naturligtvis, liksom, ja, olika och jobb. man de listorna någonstans? Googla. Fack, alltså just när det gäller löner mm. så är ju facket eh, bra mm. för, för, för en känsla. Ett annat sånt tips som jag vet att många har skrivit i forumet är till exempel kolla på Ratsit, kolla vad motsvarande har, prata med HR-avdelningen, ställ en fråga jag i oftast forumet. Oftast har de ju själva listor. Mm. Ja. och det där är så en sån underskattad grej, att faktiskt innan man börjar på ett nytt jobb prata med facket. Vad är lönerna på det? Mm. Eller man kan till och med göra så här lönekoll. Och vad, vad andra har på det för att man ska börja jobba på. Och Sen är det ju tyvärr så i Sverige att få sätt att öka sina inkomster eller öka sin lön förutom byta jobb. Mm. Uh, tyvärr. Och alla vill inte det och det är helt okej, okay. men, men om, vi, om jag pratar strikt ekonomiskt så, så är det så här, vid 50 000 maxar man uh, välfärdssystemet. Uh, bra, och sen, sen så finns det ju då andra sätt att öka inkomsterna där vi inte pratar om, men så här, finns det saker att hyra ut? Eh, till exempel, du har varit duktig att hyra ut vår mossrivare. Eh, ja, på Hygglo. Ja, jag tänkte på det nu när jag städade ner, man ska kunna hyra ut vår borrhammare. Jag vet inte alltså, om vi den hade ligger. kunnat hyra ut jättemycket som ligger ja. här i källaren. Jag bara vågar inte för att det är dina prylar. Ja, så, nej, men det är Sådana Bosch-prylar. Mina? Våra? Ja, men ja. ja. Ja, jag har köpt dem, men de är inte mina. Ja, men där finns såna saker man kan göra. Eh, jag vet nu att de här har ju bil, det här paret. Mm. Det här är också en sån, mm. det finns tjänster för att hyra ut sin bil eh, för att tjäna extra pengar. Eh, vissa har ibland tillgång till fritidshus, eller till exempel föräldrarna har ett fritidshus, som man kan hjälpa föräldrarna hyra ut grejer. Och varför jag tjatar så mycket om inkomsterna är för att inkomsterna, ett, de styr så mycket, de styr hur mycket man kan spara. De styr vilken, liksom, hur mycket jag kan investera över tid. Och, och där gillar jag, när det gäller investeringar, den här klassiska. Sparar du 1000 kronor i 12 år så kan du efter 12 år, liksom, något förenklat, få för ut 1000 kronor i månaden resten av livet. Så att det, det spelar så stor roll. Den här eh, e inkomsten, särskilt i, i början av mm. ens resa. Mm. Privatuthyrning är eh, också eh, en jättebra grej. Alltså, så här, kan man... Eh, till exempel, vi kommer in på det senare, en bostad. Kan jag välja en bostad? om vi köper hus ju. Kan jag välja ett hus där vi kan ha en privatuthyrning? Kan vi ha ett attefallshus till exempel? Eller finns det ett rum med egen ingång? Eller kan man renovera för att på det sättet få till en sån grej? Så att där finns många saker. Och jag såg en undersökning på, hos Ramitseti, för amerikaner, så att jag vet inte om det gäller för svenskar, men där var det att 60 procent av de tillfrågade i den, i den undersökningen har någon gång funderat eller skulle vilja starta eget. Och du kan ju läsa vad han skriver där. Jag har tänkt mycket på att starta eget, speciellt efter att ha lyssnat på er i några år. Jag arbetar som sagt som controller och min magkänsla säger mig att det är inte är så attraktivt att vara konsult i den branschen som jag verkar i nu, i byggbranschen. Men vad vet jag, kanske bara en dålig ursäkt från mig för att slippa göra det obekväma, det vill säga att försöka sälja in mig själv och mina tjänster till företag. Mm. En klok 29-åring. Mm. Och Det är ofta det det handlar om. Att, att våga. Jag brukar säga att driva företag, det är en i resa. Yeah. Så, att, så att här skulle jag också säga så här. Att, bara en liten sidoinkomst gör en stor skillnad. Det behöver inte vara att man försörjer sig på det, men vet, bara en lapp extra i månaden, slå in det i en ränta på ränteräknaren och det är 29, där pengarna då dubblas vart tionde år. Och sen kan, alltså, så att, så att även, det blir mycket efter tag. Ja, ja mm. även små, små, små extrainkomster blir, om man investerar, inte behöver använda dem, kan bli jättemycket pengar över tid. Så att, mm. Så här, öka inkomsterna. Jag sorry att jag tjatar så mycket om det. Bra, tittar vi på utgifterna. Så nu har vi gått inkomster, utgifter. Eh, och Det, det som jag som pratar också om i avsnitt 324, de stora kostnadsdrivarna, det är ju boende. Alltså det är inte ovanligt att boende kostar 20-40 procent av inkomsterna. Eh, vi har tagit med en tråd nu på forumet. Är det normalt att boendet kostar 42 procent? av våra intäkter. Eh, så att boende, alltså Jag tror att boende är det som driver kostnader mest. Bil eh, räknar från, alltså även en billig bil kostar 4 000 kronor i månaden. Ja. Ja. Eh, resor eh, slår man ut det mellan 2 och 5 000 kronor i månaden. Mm. Och barn, ja men räkna de där 8 000 kronor i månaden. Så att jag brukar säga så här, det är ju på utgiftssidan, alltså så här, vad man lägger på, alltså på mat, det är sällan slaget står i, på, på ICA eller på Willys. Ja, visst, man behöver liksom inte köpa den dyraste maten, man kan förändra det, men så här, det är svårt att spendera 50 000 i månaden på mat. Ja, det, det är svårt. Det, ja. Men det är inga problem att spendera 50 000 på, på ett boende som är Nä. för stort. Mm. Eh, mm. Med räntor, amorteringar, drift och renovering, mm. så är du på 50 000. Mm där. Eh, bra, eh, och om vi tittar då på... Eh, så, att, så att jag menar så här, man kan alltid också kolla på så här, vad har vi för prenumeration och vart går våra pengar? Men detta är de fyra fy, de fyra grejerna. Så att då han gjorde en sammanställning eh, här. Du kan eh, mm. säga så, hur såg deras ekonomi där, boende? Eh, boendet, de har då ränta 1,08 procent. Då ja. är det 2 000 kronor i månaden för dem. Ja. Eh, det kommer att höjas till 4,5 procent. I så ränta? Då blir det i, i år, vid årsskiftet. Vid år, årsskiftet, ja. Då blir det 8 000 kronor i månaden. Så ja, är, innan ränteavdrag. Ja. ja men, mm. Så att de har 2 000 kronor i ränta nu, den kommer att öka till 8 000. Ja. Så det är en ganska stor skillnad. Eh, där. Verkligen. Eh, Avgift till boende, eh, bostadsrättsföreningen är 3 900 kronor i månaden. Ja. Ja. Transport har de då, billeasing 3 800 kronor i månaden. Mm. Andra fasta kostnader, exklusive mat och boende, bostadsrättsförening, då, 7 000 kronor i månaden. Mm. Och totalt eh, 20 000 kronor i månaden. Och då har vi då inkomsterna och utgifterna och då kan vi liksom titta på resultaträkningen. Så här har jag då gjort en, en slags överslag. Så här har jag avrundat. Jag la in, det kom inte med resorna, kom inte med hans sammanställning, så jag la på 5000 kronor för resorna. Så att då har de då intäkter för honom, 32 000. Hans sambo, ungefär gissade jag, typ 10 000 efter skatt, då CSN och lite jobb mm. och sen en 500 i ränta som kommer från att de, de har ett sparkonto där de har sparat en del pengar. Så att de har, jag skulle säga att de har 42 500 kronor in efter skatt. De har utgifter på typ, ja, säg 28 000. Mm. Där, och Där har jag uppskattat maten till 3 000 och resor till 5 000, så det är 28. Eh, så det betyder att de har ett resultat, så detta är det första nyckeltalet, alltså summan av alla inkomster minus summan av alla utgifter, på ungefär 14 500. Vilket innebär att de har ett sparande på ungefär 10 500 och en amortering på ungefär 4 000. Men jag räknar inte in amorteringen i kostnaderna. Och det stämmer ganska med väl med vad han skrev, att ja, det är ungefär 10 000 som de sparar i månaden ja. mm. eh, här. Och, om vi nu tittar på några nyckeltal, och syftet med nyckeltal är ju att man ska kunna jämföra över tid. Man ska se så här, hur går det för oss? Ligger vi på plan? Behöver vi korrigera mm. eh, då? Så att resultat har vi räknat ut, 14 500. Då tycker jag att nästa nyckeltal är sparkvot. Alltså hur mycket, för att att bli rik, många gånger, handlar inte nödvändigtvis om att ha mycket, liksom mycket inkomster, utan det handlar om vad blir det över i slutet av månaden. Och I detta fallet så har jag räknat då resultatet dividerat med totala inkomster. Så de hade ju då 14 500, var ju det som gick till sparande och amortering, dividerat med 42 000 som de hade in och då har de en sparkvot på ungefär 35 procent. Ja. Vilket, är, vilket är ganska högt. Ja, men, det får man väl säga. Men kanske inte fått att DINK-par är med. Så det är högt, det är för vi brukar säga 10 procent som något snitt över livet. Men detta är väl liksom bra för att här har de ju dubbla inkomster. De har inget hus, de har inga barn. De har ju inte dubbla inkomster. Ja, ja i, nej i och för sig. Det har de ju inte. Så vad är detta? SINK? Ja, Sin, ja. Nej, men för hade, uh, låt oss säga då att uh, hans sambo inte hade haft sen utan uh, kommit upp i typ ja. samma lön, så ja. hade de ju verkligen kunnat lägga undan mycket mer. Exakt. Exakt. Men, uh, men. Ja. Och, och det roliga är sen, om man har sparkvoten, då tycker vissa människor att det är roligt att titta på FIRE, då, eh, ekonomisk frihet. Mm. Och då finns det en tabell som Mr. Money Mustache tog fram redan för 11 år sedan som är så här, the shocking the simple math behind fire. Ja, men det är... sjukt. Ja, och då, då kan man titta så här, vad har jag för sparkvot och hur många år tar det mig till ekonomisk frihet om jag behåller mm. den sparkvoten? Mm. Och vid 35 sparkvot så tar det 25 år ja. att nå ekonomisk frihet. Så att med, då skulle man kunna säga, vid, vid, med, med denna livsstilen som de har nu, eh, till och med, och hans, återigen, som, säga, hans sambo pluggar eller liksom, eh, har bara halva i, i lönen, så hade de ändå 29 plus, vid 55 års ålder kunnat checka ut. Yeah. Eh, och inte ens behövt pensionen. Så därför skulle jag säga att det, till och med, det tar inte 25 år, för man behöver korrigera för pension. Mm. som man faktiskt tar. Mm. Så att det är en lite ball sådär, som man vill jämföra. Så Tabellen finns i, i forumdiskussionen till dig som lyssnar om du vill kolla vad, hur lång tid tar det med din sparkvot. Sen, någonting eh, är, inom privatekonomi, så pratar man ju, så är det liksom den implicita sanningen är ofta ju lägre, inko, eh, ju lägre kostnader desto bättre. Jag håller inte riktigt med om det, för att jag tycker att man ska skilja, eh, inte heller på fasta och rörliga kostnader, som jag tycker är ganska kast, utan jag gillar att tänka på det som aktiva och passiva utgifter. Jag kan inte och, säga liksom, att skillnaden är där? och jag tänker att passiva utgifter det är såna som jag måste ha även om jag skulle vara helt passiv. Alltså även om jag skulle vara, ligga sjuk mm. en hel månad. Så vilka utgifter kommer jag ha då? Det är försäkring, det är boende, det är mat, etc. De som är, liksom, om jag skulle säga så här, de som är obligatoriska, de går inte att välja bort. Och aktiva är ju de som jag kan mm. välja. Så i deras fall är de passiva utgifterna boende, kostnaderna, fasta, det de kallar för fasta kostnader och mat. Ja. Ja, och den är då 19 000. Och om vi tittar då 19 000 av 28 000, så det betyder att 67 procent av deras utgifter är passiva. Och de aktiva, det som de ger dem energi eller som de tycker är kul, det är då, då har jag bara tagit resa och transport. Bilen behöver man inte, utan de gillar sin bil för att okay. de har gjort semester, de har åkt till, till bilar i Europa, de funderar på att åka till Norge, eh, etc. Så att liksom bilen gör deras liv rikare. och Det är då 9 000 av 28, så alltså 33 och, och Detta tycker jag så att det är mycket viktigare, att hålla koll på den här andelen eh, än att eh, för att om något skulle hända så kan man ofta dra ner de aktiva utgifterna ganska snabbt. Och att Det är viktigare att ha utgifter du kan dra ner snabbt än att eh, du har så låga utgifter och inte unnar dig någonting. För då tappar du, då suboptimerar man på det här att ja, men då är inte livet så rikt Nej. som jag hade velat. Nej, exakt. Är mm. du med? Så att mm. de hade ju kunnat säga så här, men det är klart de har kunnat spara 9000 kronor extra i månaden. Men det hade ju inte gått i linje med drömmarna, där de sa att vi vill göra en sommarresa och en vinterresa. Det är viktigt för oss, för det gör vårt liv rikt. Mm. Och då, skulle det hamna i, då skulle man ha så kallad målkonflikt. och Genom att istället för att utgå från att utgifterna ska vara så låga som möjligt, så kan man säga att de passiva utgifterna ska vara så låga som möjligt. och Låt oss hålla de aktiva utgifterna i linje med målen. I och med att jag tror att det är mer balanserat resonemang kring kostnader. Håller du med? Ja, jag håller med. Ja. Jag bara sitter och funderar på när jag läste någon FIRE-bok för ett tag sedan. Ja. Så hela grejen där med, med att ha sån hög sparkut, det är också typ så att man oftast nöjer sig. Men jag får liksom inte rätt på det där med mina mål och att nöja mig. Ja. Jag tycker det är så klurigt. Vi, vi kan ta det vid ett annat tillfälle. Liksom. Ja. Mm. Men jag tror att detta är ett klokare... Jag vill gärna tro att detta är ett klokare resonemang. Ja, jag, jag tror också för, det, ett, för ett mer balanserat liv. Ja. Det, är inte, det, det är inte ett resonemang som kommer maximera hur snabbt det går till FIRE. Nej. Det går inte liksom, maximera sparandet eller bli rikast möjligt, utan det är återigen så här. Mer, så mer balanserat. Balanserat, ja. Ja. Mm. Eh, bra, vill man, eh, vill man räkna... Är man, nu har inte de pratat om ekonomisk frihet eller FIRE. Jag har inte ens tänkt på det, Nej. men jag vet att många är intresserade. Då kan man köra på två nyckeltal till eh, och då tittar man på aktiva och passiva inkomster. och Aktiva och passiva inkomster. Aktiva är sådana du byter din lön och din tid och energi och kompetens. Passiva är typ dina kapitalinkomster eller till exempel inkomster från uthyrning eller liknande. Mm. och I detta fallet så har de ju typ 500 kronor i månaden, 6 000 kronor per år i räntor som de får på sina investeringar. Så att då skulle jag säga att deras aktiva inkomster är idag då 98 procent aktiva, 1,1 procent passiva. Ja. Och då kan man sedan sätta det i relation till ekonomisk trygghet. Ja, men om vi tar då att vi definierat ekonomisk trygghet, är att om jag skulle bli sjuk, det där, så kan mina passiva inkomster betala mina, de här passiva utgifterna. Så i deras fall är det 500 kronor i månaden in idag dividerat med 19 000 som var de passiva utgifterna. Ja, men då har de en ekonomisk trygghet på 2,6 procent. Mm. Om man vill ha ekonomisk frihet, så hur stor del av mina totala utgifter betalar mina, den här, till exempel utdelningen eller avkastningen på kapital? Ja, men då är det 1,8 procent. Ja. Då låter det återigen ja, jättelågt. Ja, de är 29, de är i början av sin ekonomiska resa och detta är ganska roliga nyckeltal att följa. Så det viktiga är inte så att det ska upp till 100, utan, utan tricket här är, så här, ökar ökade från år till år, går det från 2,6 till 4,5? Ja, om de vill det. Om Det är man inte vill säkert det. man vill, utan Nej. man är nöjd kanske. Ja. Ja. Som du sa så hade han inte haft en tanke på FIRE. Så att... Nej, så detta är inget tips jag utan detta är så här, det är därför jag kallar det för också överkurs. Ja. Och för att jag vill ge exempel, för jag vet att vi har lyssnare som är intresserade. Mm. Och då är detta, då räknar man ut detta, inte varje vecka. Eh, utan så här, en gång om året, två gånger om året, max. Mm. Mm. Eh, I i rikt sammansprogrammet så använder vi ju ett verktyg som heter Spirecta som vi har varit med för att liksom jobba med sin privatekonomi. Där kan man få grafer och sånt på, på detta. Men återigen, man tittar på detta en, två gånger om året. Eh, men det är ett kul nyckeltal. Bra, tittar vi på tillgångssidan. Eh, så tänker jag så här, om vi återigen utgår från avsnitt 324, som är så här, vad gäller det för rätt på en en privatekonomi, så tycker jag att man behöver buffert, man behöver sparande till uppskjuten konsumtion, alltså så här, resa, vi ska resa till sommar, så vi behöver spara till den. Eh, sparande till bostad, pension och sen ett finansiellt sparande eh, där. Och eh, om vi tittar då på deras situation, så du kan ja. läsa vad han har skrivit om boende. boende ja. Lägenheten köptes för två år sedan för 2,8 miljoner kronor och nu har vi en belåningsgrad på 76 procent. Det vill säga lånet är på 2,1 miljoner kronor och egen insats 700 000. Lånet är bundet på 1,08 procent ränta och löper ut vid årsskiftet. Sen är det så att vi sparar för att köpa större boende. Vi tänker köpa ett hus. Sen vet jag inte om det är nära framtid, men säg i alla fall fem år från nu. Återigen, så här strukturerat får man aldrig det, utan här har jag klippt och klistrat. Man får prata lite man innan dess. Man får prata dess, ja. och mm. liksom lyssna på, på sig själv och, och hjälpas åt. Det är därför jag tror mycket på att göra detta tillsammans. Du sa ju det också i förra avsnittet, att du gillar ju idén att att skriva, skriva ner sina tankar yeah. och att det först blir kladdigt men sen kan man ju ta sin <laughs> överstrykningspenna och titta på det. Ja, yeah, men det är bra med överstrykningspenna. Jag har aldrig tänkt på den faktiskt. Yeah. Att man skulle kunna få ut någon slags essens eller kärna. Ja, yeah, precis. Yeah. Mm. Bra, om vi tittar på deras tillgångssammanställning exklusive pension, mm. eh, så du säga? Så ser det ut så här. Boende. Ja, yeah. 2,8 miljoner. Länsförsäkringar, global. global... 329 000 kronor. Avanza Zero, 45 000 kronor. Sparkonto med ränta på 3,4 procent, 93 000 kronor. Enskilda aktier, 45 000. Ja. Så summa då, 3,3 miljoner. Ja, så de har ungefär 3,3 miljoner varav ungefär 500 000 är finansiellt eh, sparande. Vi kommer att prata om eh, fonderna och det sen. Men återigen, en reality check eh, här. Så Om man tittar då bara på det finansiella sparandet så kan man ju jämföra sig antingen med det här, som vi hade det här avsnittet med Daniel Waldenström som hade då forskat hur mycket har folk i finansiellt sparande. Eh, så för någon i 29-årsåldern så är med, medelsparandet i 29-årsåldern 79 000, medianen är 23 000. De har en halv miljon eh, sparat. Om vi tittar på Avanza, hur många är i 25 till 34-årsåldern har en halv miljon kronor? Då är det 6 yeah. eh, liksom. Tittar vi på 500 000 eh, i alla åldrar så är det 13 av alla Avanzas kunder som har sparat ihop en halv miljon eh, kronor. Mm. Så att, såhär, Reality check, fantastisk. Eh, ekonomisk situation på det sättet. Och då har vi ju liksom inte ens räknat med de där 700 000 som de har i, eh, i boendet. Nej. Så att här, samma sak, alltså så här, eh, jag hoppas att han har gett sig själv en stor klapp på axeln, en guldstjärna för att liksom se. Och då ska man också komma ihåg att detta är avanza siffror är ju sneda, för att Avanza har ju inte alla Sveriges eh, människor som kunder, utan de har ju bara bara inom situationstecken, två och halv miljon kunder. Sen kan man argumentera för att alla som är kunder på Avanza har inte alla sina pengar där. Etc. Nej, nej, men, men, men ändå lite, lite reality check. Att man tror ju alltid att alla andra har eh, det så mycket. Värt att komma ihåg också för dig som lyssnar, återigen, denna bilden allt finns i forumet i diskussionen, men det är eh, färre, 7 procent av alla Avanzas kunder som har en miljon kronor. På, på Avanza. Mm. Eh, och inte ens 100 000 kronor, 36 av alla eh, Avanza-kunderna har eh, 100 000 där. Ja. Ja. Eh, bra. Tittar vi på pension eh, så kan du läsa vad han skriver. Ja. Pensionen tycker jag är svår. Dels för att jag inte vet hur bra eller dålig prognos jag har nu när jag kollar på minpension.se. Eh, jag hittar Nej. inga bra riktvärden. Jag hittar inga bra riktvärden. Att ha en möjlighet att gå tidigare pension hade varit en lyx och jag tror att det är därför jag sparar. Ja, och sen så hade han total pension, 473 000 i allmän pension, 124 000 i tjänstepension. Och här skulle jag säga så här, han har bra lön, ligger liksom före dem i hans egen ålder. Ligger han liksom maxad? Nej, det gör han inte eftersom han inte har de här 50 000 i, i, i lön. Men jag skulle säga, om vi tittar för en 29-åring, så tipsen, det viktigaste kring pension för en 29-åring är så här, se till att du är på ett jobb med tjänstepension så att du får den här 4,5 procent avsättningen som är enligt kollektivavtal. Jobbar man statligt så tror jag till och med att den är 5,1 eller lite 4,7 eller något högre. Men så här. kolla med arbetsgivaren, så det är en to-do. Liksom. Det andra, när man tittar på placeringen av tjänstepension, eftersom man är ung, man kan ändå inte röra pengarna, så ha en så bred, billig, passiv, global aktieindexfond som möjligt. och Sen spelar det inte så stor roll om, om det är AMF eller Swedbank eller Länsförsäkringar eller någonting sådant. Ha så hög aktieexponering som möjligt. Vissa sådana här tjänstepension tvingar in en i en sån här traditionell försäkring av någon anledning. Undvik det om det går. Går det inte, så att återigen, så hög... Är man 29 och har pension om 30 år, så hög risk som möjligt. Det är detta vi pratar om, en livscykelanalys. Ja, uh. men om man nu är helt ny till det här med att ha vad man ska ha sina pensionspengar och så, där, så och, och de flesta går ju till banken då, för uh, att få uh, lite tips och råd om liksom, ja, hur då man ska skulle... göra det. Vad ska man...? Kolla med facket, skulle jag säga. För ofta tjänstepension kommer med facket eller med mm. arbetsgivaren. Mm. Eh, och sen kolla i forumet. Många har eh, en, så här, till exempel någon byrå eller någon som ska hjälpa till med det. Men eh, de kan använda de här pensionsrådgivarna som man har vid jobbet till att få reda på vad du har, hur mycket som avsätts, var någonstans du kan göra ett val. Eh, men följ inte deras rekommendation utan rekommendationen här är som alltid det vi pratar om avsnitt 99, som vi har avsnitt 302, eh, avsnitt 324. Alltså brett, billigt, långsiktigt sparande i hela världen, alla bolag, alla branscher, alla länder, alla storlekar. Äg hela höstacken. Så att följ forskningens rad, inte rådgivarnas rad, Men använd rådgivarna till det som inte handlar om liksom, framtiden. Så vad har du för avtal, vad är avsättningen, vad finns det, vad kan du göra? Ja, Vilken, vilket försäkringsskydd ska du ha på dig? Ja, och billig. Ja, billig. Är... Max, max i pensionen, max 0,2 procent. Mm. värsta fall max 0,4. Mm. Eh, och, det, och Detta är i linje med de rekommendationerna som Pensionsmyndigheten gör, så att det är inget som mm. vi har hittat på här. Eh, och Sen PPM, som man styr själv, som man kan logga in på pensionsmyndigheten.se kolla att den är i ap 7 Har man gjort de här grejerna, så att kolla upp det bred, billig, global indexfond. Eh, kolla AP7-soffa. Sen kan, sen kan de somna om i 20 år. Då behöver de inte göra någonting mer med sin pension ja. eh, för man är typ 49-50. Då tycker jag, vid 50-årsåldern, då är det dags för nästa avstämning. Eh, och Då kan man till exempel lyssna på avsnittet vi har med Monica för där kan det finnas vissa, man vill göra vissa mindre anpassningar. Där kan det vara bra att Ta till exempel så här också när vi hade Monica, göra en så här pensionsavstämning eller ställ fråga i forumet. Mm. Men mellan, mellan 25 och 50, då är det de här tre viktigaste grejerna. Sen kan man bara glömma bort och gå vidare. Mm. Bra. Vi kommer... Tittar vi på skulder. I deras fall så var det, det är inte så mycket att titta på skuldsidan. Du kan ju berätta vad de har. Bolån, 2,1 miljon. CSN, 300 000. Ja, så de var 150 000 var. Mm. Så att 2,4 miljoner i lån. Här, återigen får man ju titta, så här, hade vi haft en ekonomi här med konsumtionslån, lån till föräldrar, kreditkortskulder etc. Då hade man ju fått jobba mer med skuldsidan. Att Till exempel, okay, hur ska vi, ska vi ha en amorteringsstrategi? Vilket lån ska vi ta först? Hur ska vi omfördela? Ska vi ta ihop också? Då? Alltså, så att här finns ju mycket att göra på skuldsidan i vissa situationer, men i deras fall så är detta, ju, detta är ju så ren skuldsida man kan ha i, i den åldern. Och jag skulle inte ens rekommendera att amortera på CSN-lånet, utan vi har ju också trådar i forumet där vi är till och med så att CSN-lånet ska man nog maxa medan man har, man har tid. Vi, det, vi har en tråd där vi har jämfört vad har CSN-räntorna varit per år? Och vad har eh, avkastningen varit på börsen? Alltså det visar bara resonemanget om jag hade tagit eh, ett överskott av... Eh, alltså Jag behövde inte hela CSN-bidraget, jag lånade max eh, och sen hade jag bara investerat i en svensk indexfond. Och Jag tror jag räknade på mig själv att om jag hade tagit... Eh, vad räknade jag? 2000 000 kronor, investerat 24 000 per år mellan 2000 och 2005 när jag pluggade så hade det idag varit värt 600 000. 800 000 förra året, men sen hade vi börsen föll börsen jättemycket förra året. Så även efter det stora fallet förra året så hade det varit värt 600 000. Ja, ja. Så att, ja det är kul. Så som, som ett, nu säger jag inte så att det är det man ska göra, jag säger bara att man, det finns liksom, man kan överväga det, man får räkna på det, man får titta på sin egen situation. Men, men CSN-lånet är så förmånligt för att räntan är så, så billig på det. Men hur har det förändrats över tid? CSN-lånets ränta? Alltså 2022 var det noll. Uh, nu tror jag att det kommer öka till någon procent. Så att det följer ju liksom ränt ränteläget. Yeah. För det är staten som lånar upp de pengarna och sen sätter mm. de. Men de lånar ju upp för alla studenters alla studielån samtidigt. Så att, mm. så att räntan är ju förmånlig. Mm. Bra, då har vi gjort tillgångar och skulder. Så då kan vi räkna eh, ett par nya nyckeltal för resultat, för balansräkningen. och Då tycker jag att de viktigaste nyckeltalen här är belåningsgrad i deras fall. Det är inte som att jag tycker att det är det viktigaste nycket. I deras fall är det ett av de viktigaste. Belåningsgrad, det är alltså bolånet dividerat med marknadsvärdet på boendet. Och i detta fallet 2,1 miljoner dividerat med 2,8. 73 procents belåningsgrad. Och nästa ribba i amorteringskravet, för de är ju på 70 procent, för att du måste amortera 2 procent ner till 70 procent, 1 procent från 70 till 50 procent. Och sen har du det där tillägget med en procent om du har lånat mer än 4,5 gånger din årslön. Mm. Har du zoomat ut? Ja. Jag sitter och funderar och undrar vad de undrar sig för någonting gott. <laughs> det blir så mycket siffror. Så jag ja. sa, hoppas de dricker vin ibland eller typ äter små godis. <laughs> emellan ja. emellan Excel-filerna. <laughs> Så här, man ska leva sitt liv utanför Excel. Ja, men jag det var bara för att det blev torrt för mig. Ja, jag fattar. Därför jag sitter och tänker på smågodis. Ja. Mm. Men jag, varför jag räknar på detta är för att okay, vid 70 procents belåning så kommer de ju öka, för då behöver de ju bara amortera hälften. Så då förbättrar de ju sitt kassaflöde. De för, liksom, mm. Så att om de går då från... 2,1 miljoners belåning till 1,9 miljoner, 1 960 000, det vill säga 140 000 kronor amortering, ja. så kommer de bara behöva amortera 1600 kronor i månaden istället för 3 400. Ja, du ja, du pratar om att förbättra sin, äh, vad sitt, ska säga? Kassaflöde. sitt kassaflöde. Ja. Ja. Mm. F, och, och Detta hänger ihop med att det, deras räntor kommer ju öka drastiskt. så att mm. vi måste ju liksom, för Det är ju den största risken. Ja, precis. Ja. Det är bra att, du säger det. Ja. Man måste parera det lite. Ja. ja, för att räntan går från 2000 i månaden till 8000 i månaden mm. innan ränteavdrag. Ja. Är det med, Vad är ränteavdraget? 30 procent. Ja. Man kan mm. säga att man får rabatt på att låna pengar med 30 procent. Mm. Okay. Det är en annan diskussion. Det är en annan diskussion ja. Ja, det andra nyckeltalet som är relevant för dem är, är då nettoförmögenheten eller eget kapital, alltså tillgångar minus skulder. Så de har totala tillgångar på 3,3. De har totala skulder på 2,4. Så att de äger 900 000. Det är deras förmögenhet. Och för den som är lite nördig så kan man då räkna ut även så här, okay, så hur mycket av mina tillgångar äger jag själv? Alltså, så här, vad är min soliditet? helt enkelt, att jag delar mm. min nettoförmögenhet mm. med mina totala tillgångar. Och i deras fall så är den 27 procent. Så de yeah. äger 900 000 av 3,3 miljoner för att någon annan äger 2,4 miljoner eller mm. har en fordran på dem på 2,4 miljoner. Mm. Ja, återigen, jag återigen ja. varför vill man räkna detta? Jo, men för att se så här, blir vi liksom, äger vi mer och mer av våra tillgångar över tid? Mm. Så att detta är återigen ett sånt nyckeltal. Det säger inte så mycket för sig själv, 27 procent, men det säger någonting så att om ett år är 30 procent, om två år är 33 procent, alltså då blir det plötsligt så här, vi rör oss i rätt, rätt riktning. Mm. Uh, och Sen så tycker jag även att uh, titta på liksom fördelningen av tillgångarna så kommer jag ihåg att de har 3,3 miljoner och 2,8 miljoner så av och Detta är inget konstigt, de flesta av oss har majoriteten av våra pengar i vår bostad. Så att det är bostaden som påverkar allt, yeah. kan man säga. Den påverkar mycket, så att det är både deras liksom största risk, som vi kommer att prata om, men också en möjlighet. Och Detta spelar ju roll när vi ska titta på okay, vad är slutsatserna är att dra. Sen så kan man göra det som, kommer ihåg när vi hade Jussu här och pratade om det här med att ja, titta på din ekonomi, men exkludera pension och exkludera boendet så att du ser liksom, din finansiella förmögenhet. Mm. Så att då har jag liksom räknat om, eh, att jag har exkluderat boendet från tillgångarna och sen har jag bara tittat på de här indexfonderna. och Då konstaterar vi att de har 73 procent av sina pengar i då, de här aktieindexfonderna 18 på sparkontot, 9 i enskilda aktier, och 0 i räntor. Eh, och här kommer vi till liksom en av de första rekommendationerna. Ett, jag är väl inget fan av Avanza Zero eh, direkt, för att Avanza Zero är absolut en indexfond, den är absolut billig, den är gratis, men det är en koncentration på Sveriges 30 största bolag. Mm. Så att där hade jag ju gärna sett eh, att man tittade på en bredare Fond. Ja, för det är risk i Ja, i att hell, hellre, hellre en bred global, äl, så här, helst en bred global fond, men där kan man argumentera att de hade länsförsäkringar globalt, bra val. Men här vill man då ha en exponering mot Sverige hellre en bred svensk index, så typ SEB-index nära Sverige eller plus alla bolag Sverige eller något liknande. Så det var väl liksom en liten kort kommentar där. Sen kan jag ju också uppleva att om de då använder det här sparkontot för att amortera, för att komma ner till de där 70 procenten, så kommer ju plötsligt alla pengarna vara placerade i aktier, i aktierelaterade tillgångar. Mm. Och Med tanke på att de vill köpa ett boende om fem år, så tycker jag att man, att man ligger snett i risk. Så att, Då tycker jag liksom den här tumregeln, 10 procent i, i, i aktier per år man har i sparhorisont, så jag hade tyckt att även efter Liksom att fördelningen här borde vara 50 aktierisk och 50 typ sparkonto eller 50 en bred räntefond. Yeah. Så till exempel hade man haft till exempel en fondrobot som Lysa, ja, då hade jag ställt in den 50 procent räntor, 50 aktier eller till och med haft liksom buffert. Så jag är inte, jag är inte I'm not super impressed med fördelningen. Jag är jätteimponerad över att ha 500 000 i finansiellt sparande. Det är grymt, sjukt bra jobbat. Inte så förtjust i de enskilda aktierna, inte så förtjust i, hur, i fördelningen av de här pengarna, utan jag hade, jag hade hellre sänkt risken mm. och anpassat det för att nå det här målet med att kunna köpa en bostad om fem år. Mm. Och Då hade jag inte haft så hög risk. Mm. Makes sense? Makes sense. Och jag tror det är ganska vanligt att man har det så här man inte tänker på kanske för fem år. Det känns som så lång tid. Och, ja. Ja, men det, vet, man behöver inte tänka så, så ingående på det ja. där. Men ja. det är väldigt vettigt, det ja. ju det du säger. Ja, mm. så, så, så att, återigen, vad är det vi har gjort? Vi har tittat på hela tillgångssidan. Vi har exkluderat pensionen, vi har exkluderat boendet. Så vi har bara tittat på det finansiella sparandet. Vi har tittat på de inbördes vikterna, vi har tittat på de enskilda innehållen och sen har vi satt i perspektivet mot målen. Mm. Så att vi hade inte kunnat säga detta sista om vi inte hade vetat om målen som vi hade i början. Nej, exakt. Mm. Okej. Okay? Yeah. Eh, bra. Om vi tittar på risker och svagheter. Alltså, okej, okay, så vad är... Eh... Vi kom in på det nu Ja, yeah, mm. precis. I, I deras ekonomi, så det uppenbara är ju att räntan kommer öka. Yeah. Så det kommer att försämra resultatet och det kommer att försämra sparandet. Så de kommer ju gå från vad var det, 14 000 kronor i månaden i sparande och amortering till typ 8. Yeah. Det är fortfarande bra, det är typ 20 procent. Men det är inte alls lika bra som det var, eh, som det var historiskt. Eh, den andra risken eller svagheten eh, är ju att det är väldigt mycket kapital uppbundet i boendet. Mm. Och det är inte så mycket man behöver göra något med det, men man behöver bara liksom vara medveten om det. Eh, och Sen upplever jag så här, hög aktieexponering i förhållande till målen, så att här, som jag hade ett rekommendationer här, då hade de låtit som överväg, ändra allokering bland mm. tillgångarna. Överväg sänka risken i det finansiella sparandet. Byt ut Avanza Zero. Byt ut de enskilda aktierna, om inte det är så att aktierna är hobby eller någonting sådant. Eh, överväg sätta allting i en eh, eh, fondrobot så att, eh, du, så att man slipper mäcket liksom med det. Eh, håll koll på lifestyle creep. För vad som kommer att hända här är att när inkomsterna ökar så tenderar utgifterna att öka, att man unnar sig det där lördagsgodiset och vinflaskan. Och det, där. och det är fine, men håll koll på det. Och Till exempel just genom att följa upp de här nyckeltalen, det är så då som man har koll på det. det. Det andra här som jag upplever egentligen är, är liksom större risk, som de inte alls har pratat om. är oh, så här, ja, <laughs> nej men ja. De är sambus mm. så här, Har man koll på det juridiska skyddet? Alltså de har ändå så här valt, vi ska bo ihop, vi har köpt lägenhet ihop. Eh, så att Då börjar man liksom närma sig det här att alltså juridiken blir eh, viktig. Eh, och, och Det som jag till exempel upplever här, då jag tror att han skrev att de hade bara en hemförsäkring. Mm. och Det är superbra, för det måste, det måste man ha. Men man saknar många andra riskförsäkringar. och, och Jag tänker så här, nu, vi kommer att göra ett par avsnitt här nu i närtid om livförsäkring, alltså vad händer om jag dör? och, och I detta fallet, om låt som han skulle dö, då går ju inte arvet, hans arv går ju inte till henne, utan det går ju förmodligen till hans föräldrar. För jag gissar att det inte nämnt någonting om barn. Och Då är det till exempel ganska sannolikt att hon inte kommer ha råd att köpa ut hans föräldrar från lägenheten och då kommer hon inte kunna bo kvar. Sen är det kanske inte ett problem om man är 29 år gammal. Så att Det är det jag menar att det blir viktigare och viktigare ju äldre man blir och ju fler mm. som beror på en. Men jag menar till exempel i detta fallet, om vi skulle ta en livförsäkring på två miljoner, Alltså som skulle betala hela bolånet, så kostar det från 29-åring 400 kronor per år. Ja, det kan vara värt det. Ju. Ja, är, är med, det är liksom 30 kronor i månaden. Och Då tycker jag att det är värt att betala 30 kronor i månaden för att ta bort den risken. Mm. Ehm, Men eh, sådana här samboavtal och så, ska de ha det? Ja, det tycker jag. Alltså det ja. blir ju mer och mer för tänker, viktigt. om så här, man köper Livförsäkringen, saker och så. går den verkligen till henne då? Nej, det Nej. Så har jag också skrivit så här, att de behöver sätta henne som förmånstagare. Ja, precis. Ja. Mm. Så att det är bra att du säger det. Så att det de har täckt är ju standardriskerna, alltså hemförsäkringen. Men jag skulle även titta här, för att han skrev att han är med i a-kassan, men inte facket. Så att här en risk är uppsägning, är väl en av de större riskerna. Och a-kassa har han, men finns det en inkomstförsäkring? För det är en hög lön, men a-kassan täcker ju inte 40, 42 000 i månaden. Nej. Är med, så där hade jag tittat. Sjukdom, alltså så här, vad händer om man skulle bli sjuk? Ja, någon av dem ju, det kan ja, vara väldigt jobbiga. Ja, till exempel sjukskriven eller så. Mm. Så, att, så att här hade jag faktiskt... Jag har skrivit så här, att, att överväga, kolla upp och teckna eventuellt inkomstförsäkring, sjukförsäkring, sjuk och olycksförsäkring. Och De här kommer ofta i ett paket via facket. Alltså Man betalar mm. Mm. så här 150 kronor i månaden, ish, och så får man hela detta paketet. Men, så han kan kanske teckna det, men hund som då är student? Ja, men det finns ju oftast liknande... Hon måste också så här student, kunna liksom säkra upp. Ja, det finns ju ofta så att du kan vara med studentmedlem i facket. Ja. Och Hon jobbar ju deltid. Så att, ja, ja, precis. Ja. Så, här, ja, så hon kan också köra ja. från sitt håll. Där. Så, att, så att jag skulle säga, och det är väl inte så konstigt, vi hade inte heller det i den åldern. Men, men jag menar så här, om jag ska ge ett perspektiv som de inte, de inte har tänkt på, så menar jag så här, asymmetriskt, så här, ja sannolikheten att dö, den är svinliten. Alltså det är så 0,0 procent-ish. Men jag menar också kostnaden är också 0,0 procent-ish. Och, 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 och skulle det mot förmodan hända så kan det väl vara ganska schysst att ja, men då kan sambon bo kvar i, i lägenheten och ha en bra fortsättning där. Eh, det, eh, så att det, det är, detta skulle jag säga är svagheterna. Det är eh, riskerna eh, där. Eh, och, eh, och sen om vi tittar på styrkorna och möjligheterna Mm. Så vad, vad, är, vad är det som är bra här? Ja, men jag tycker så här, riktigt, riktigt bra lön för var 29 år. Så fantastisk start på lönekarriären, bättre än vad jag hade. Eh, bra sparkvot, bra sparande, även efter den nya räntan. Eh, och naturligtvis, ekonomin kommer att bli mycket bättre när sambon slutar, eh, slutar jobba. Slutar plugga Nej, förlåt, sluta, och börja jobba. Sluta, plugga, börja jobba ja. Målet för båda, alltså sikta på de där 50 000 och återigen, det så här, sikta mot stjärnorna och hamna på trädtopparna. Oavsett, ju högre lön desto bättre, oavsett hur man än vänder och vrider eh, på det. Eh, här också, rekommendationer jag hade gett, att undersöka, alltså möjlighet till den här eh, och Det kan vara som vi pratar om, hyra ut grejer, hyra ut bilen, eh, Starta den där extra liksom konsultverksamheten, verk, konsultverksamheten vid sidan ja. mm. om man går för arbetsgivaren eller gör andra grejer. Eller titta, vad har ni för hobbys? Och bara ställ frågan, så här kan man tjäna pengar på detta? För, för så här, tiden finns nu. När, när huset kommer och när barnen kommer, då kommer inte tiden finnas. Så att, eh, liksom möjligheten är nu. Eh, en annat tips att undersöka, jämka så att man får det här ränteavdraget. Normalt sett så räknas det ju av i deklarationen, men man kan ju jämka så att man får tillbaka pengarna tidigare, eller att man drar av mindre på skatten, etc. Så att man kan balansera det flödet. Ja. Öka sparandet kan de ju också göra. Minska resandet och säga så här, nej, men det blir inga semester så gjorde vi ett tag. Nej, nu är det inga semester för nu sparar vi till huset. Och det kan vara motiverat. Okej, okay, men vi sparar de här 5 000 som vi lägger på semester per månad till att lägga dem till en kontantinsats. Eh, samma sak eh, som man själv skrev, bilen är kanske en onödig lyx. Men eh, så att där har de ju 8 000 eh, direkt varje månad. Att inga resor och eh, ja, ingen bil. Ja, precis, ja. Mm. Eh, och då blir det 100 000 per år. Jag bilen var 8 000, men det var nej, det inte. Nej. Nej. Och en grej till här att överväga. Nu vet jag ju inte var de bor, men jag hade ju övervägt att köpa huset redan nu. Alltså, så här, min känsla är lite beroende på vad de tittar efter, var de bor. Alltså med 700 000 inne i det befintliga huset, med 500 000 i finansiellt kapital, eh, så är det 1,2 miljoner. De borde kunna klara ett hus nu. Jag då är det rätt mycket av deras pengar in i, i boendet. Absolut, men det är också okej, okay, tycker jag. För att, alltså så här, har, alltså, har du buffert och har du... eller så här, Vad är det man behöver spara till i Sverige egentligen? Ja, men det är buffert, boende, barn och kanske lite pension. Men de är unga. Har de bufferten på, på plats så är det ju boendet. Och Problemet, till exempel om man har då att en bostadsmarknad viker, så är det så att det som händer är ju ofta att du blir fast i boendet. Och eh, Hellre då bli fast i ett boende och kan bo, bo i tio år, alltså mm. det där huset, mm. än bli fast i en bostadsrätt som inte passar det syftet jag har. Nej, det är sant. Det är sant. Mm. Så att jag, jag vågar inte säga någonting, men jag har en så här känns, jag, jag hade velat utforska, utforska det där att kanske liksom ta det där huset lite tidigare. Men mm. sen beror det också var man är i relationen, var man, var man har tänkt att bo. De är ju fortfarande unga, så att jag, här kommer ju liksom 40-plussarens eh, perspektiv. Men rent finansiellt så har jag en känsla av att man borde kunna klara det. Och gör man dessutom så att, som vår kompis Elisabeth, tar ett boende med en uthyrningsdel, Ja men du vet så här, då har du ju sänkt risken, du har ökat liksom, kassaflödet, du kanske till och med blir rikare av att bo i boendet mm. för att nu har du en uthyrning. Mm. Och som jag har sagt innan, så här, privatuthyrning är ju bland det mest lönsamma man kan göra i Sverige, för att det är så skattemässigt förmånligt, så att det till och med ibland är mer förmånligt att ta pengar man annars hade haft i aktier för att renovera, bygga till eller göra om huset så att man kan hyra ut. För att det kommer ge liksom, på det kapitalet kommer det sannolikt ge en bättre avkastning än vad du kommer få på, på börsen. Um, så att det är väl också en sån grej som jag hade tittat på. Uh, och sen kanske man har också större, bor man bostadsrätt så har man kanske större acceptans för att ha ja, men en uthyrningsdel än kanske någon som är så här 55 plus och bott i eget hus i 15 år. Ja. Då är man inte så sugen på att uh, ha, en, ha en inneboende. Nej, det är faktiskt sant det du säger. Ja. Att man kan bli lite bekväm. Ja. ja. Eh, nej men så här, vi hade ju kunnat haft en inneboende utan problem, eh, liksom platsmässigt. Men jag vet ju att du hade ju inte gillat det. Nej, men vi hade behövt dela köket med någon. Ja. Det hade ju inte gått. Nej, ja. Det hade varit väldigt jobbigt. Ja. Det beror på. Ja. Nej, jag vet inte. <laughs> Ja, men du jag märker. är liksom chef i köket. Ja, men du har bott på korridor. Jag har bott på korridor och jag ja. var också chef i köket där ibland. Och det, ja, det, var, det var väldigt jobbigt. Ja. Måste jag måste dricka vatten, jag fick sån här adrenalinkick. <laughs> det? Ja, men bra. Nej, men det är sant som du säger, att man kan ju, om man bara är mer intresserad av liksom, att få den där inkomsten, så går det väl bra? Ja. Alltså man kan säkert få det att funka ja. bra. så jag tror att jag tror de har tidsfönster mm. där det där är mer accepterat än vad det blir om, om, om ja. 15 år. Bra att du säger det. Ja. Mm. Så att, återigen, och det är ett överkurs, men jag vill bara visa på möjligheten. Så skulle jag liksom skicka iväg De skulle vi haft ett möte här och jag skulle avrundat, att hade jag sagt så, här, liksom så här, ni har jättebra förutsättningar. Eh, de, ni ligger före de flesta i egen ålder. Ni ligger före många andra. Ni har liksom inte vunnit det ekonomiska spelet och det ekonomiska loppet, men det är för att ni är 29 år gamla. Liksom, men ni, ni har liksom sprungit ifrån era peers eh, i både finansiellt kapital, i löneinkomst eh, etc. Där finns många möjligheter, där finns många rattar att skruva på. Eh, men så jag skulle också säga så här, den tuffaste ekonomiska tiden ligger framför er. Alltså, ni kommer ha en period nu då, då, då ni har det bra, särskilt när sambon kommer börja jobba, eh, då, då man kommer uppleva sig själv som rikast. Sen kommer hela den där bo-barn eh, 50 års åldern då man är som fattigast. Liksom Sparar man 10 procent så är man så här, shit vilken bra månad. Mm. Och Sen kommer sen den där 55-60 plus åldern igen när barnen är utflygna, huset är amorterat och man är tillbaka där med double income, no kids. Mm. Så, att, så att där skulle jag säga så här, förbered er på, på, på den. och Det är naturligt, det är okej okay att använda sina pengar till boendet. Och Sen skulle jag också säga så här, att, prata om pengar och ekonomi. Alltså, för nu har de ju uppdelad ekonomi. De jobbar så här att ja, men man betalar procentuellt. Mm. och Det funkar, men eh, jag, skulle, jag, har, jag har en personlig subjektiv åsikt att när man sen köper hus och har barn så upplever jag att de par där det lyckas bäst är oftast där det är en gemensam ekonomi. Um, Alla pengarna går in i en. Ja, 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 liksom. ja. Jag har inga vetenskapliga bevis. Det är en subjektiv åsikt. Vi har mycket diskussion kring detta i forumet. Men jag upplever att många gör misstaget, detta kanske dyker upp i en annan sån här genomlysning, men att det ska vara rättvist. Det är viktigt för folk att det är rättvist. Och så ska det vara rättvist i pengarna. Och jag, En tes jag driver i forumet är att tänk om det är så här att vi mäter, alltså pengar råkar vara enkelt att mäta ja. och det blir så enkelt att göra rättvist. Men så skrev jag så här, att jag behöver inte, jag kan vara öppen med det. så här. Jag lagar inte mat hemma, jag städar inte, och jag tvättar inte, jag lämnar aldrig på dagis och jag hämtar sällan. Jag hämtar då och då, men det jobbet gör, gör du. Eh, mycket mer svårmätt mm. att mäta det än att mäta hur mycket kommer det in på kontot den 25. Mm. Eh, Varenda undersökning visar att kvinnor gör mer obetalt jobb hemma så är det då rättvist att vi ska mäta, att vi ska, det ska vara rättvist på lönen som kommer in, som för att den är enkel att mäta och det är mycket svårare att mäta eh, det där obetalda hushållsjobbet. Och då kommer motargumentet, ja men män gör klassiska grejer som de renoverar mer eller så här. Jag så här. Jag bryr mig egentligen inte, utan min poäng är, mäter vi det som är lätt eller mäter vi det som är rätt? Ja. Och, och Min upplevelse när jag pratar med många som är så här långa förhållanden eller som är framgångsrika i ekonomi, så är det i princip utan undantag att de har gemensam ekonomi trots stora skillnader och inkomst. Att man har balanserat ut rättvist på ett annat sätt än hur mycket som kommer in på kontot. Ja, men också det du säger att man ska prata om det, både ja. hur man får livet att funka ja med den som eh, kanske hämtar mest på dagis och sådana saker eller tvättar eller whatever. Ja. Och sen också liksom, pengarna som kommer in och som går ut. Ja. Ja, för att det, kan bli, alltså, det kan bli så att man, man hittar någon bra eh, individuell lösning som vi har. Ja. Där vi känner båda så, det är rättvist. Ja. Eh, men det har, och det, har varit, det har tagit oss tid ja, att komma, det fram, tid. Att komma mm. fram. Och det, vi, vi tar det ett annat och men Det kanske inte ens är politiskt korrekt. Som vårt ser ju ja. dåligt ut. Men vi är ju <laughs> båda nöjda med det <laughs> ja. liksom. Exakt. Exakt. <laughs> ja. äh, men så här, så prata om ekonomi. Vad är viktigt för att Hitta era framgångsfaktorer. Gör den där avstämningen. Vi gör ju avstämning vid nyår och vid midsommar. Det är liksom, då brukar vi titta så här, hur, hur, ser, det, hur ser det ut? Så att, och, och, och Ett samtal om framtiden är ju ofta ett samtal om ekonomi, där det kommer in som ett perspektiv. Mm. Eh, och Sammanfattningsmässigt så skulle jag säga så här, det kommer att gå bra för er. Alltså, har ni detta intresset, har man hittat, man har fattat indexfonder när man är 29, man, man tar kontakt, man hänger det är klart att det kommer att gå bra. Mm. Eh, mm. bra. Vad tänker du? Vad tänker du? Vad tar du med dig från detta? Ja... Alltså jag tänkte själv på min studenttid när, jag typ, när vi bodde på korridoren. Jag, alltså jag visste inte ens att man kunde ha hemförsäkring. Nej. Alltså vi pratade inte om sånt hemma. Det är så intressant. Ja. Att, eh, jag vet inte. Jag, jag tänker att shit, vad kunde ha hänt? Liksom. Ja, ja. Om det bara började brinna. Eller, ja, jag vet inte. Ja. Nej, men Jag tycker det är... Eh, jag tar inte med mig så, liksom, något specifikt, så, utan bara helheten. Så att om man, är, om man gör detta på sin ja. ekonomi, så har man nog, då har man nog gjort vad man kan. Liksom. Ja, och precis. Mm. Nej, jag, jag, tror, jag tror det också. Uh, och uh, ja Var det roligt att göra detta, Jan? Ja, det tog ganska... Tyckte du att det var skoj att liksom, göra den här genomlysningen? Ja, men jag tycker det är ganska kul. Man får ju liksom perspektiv mm. på, på andra. Sen, sen är jag ju nörd, jag tycker att detta är kul och detta går, för mig går detta ganska lätt. Mm. Uh, men, men nu jag kommer ta... du inte, kanske inte få se de här nyckeltalen, hur de utvecklar sig. Ja, det är lite jobbigt. Jag fattar det. Uh, ja. Ja, men jag blev lite inspirerad alltså, så här, det är Skomakarens barn. Jag blev lite inspirerad, Vi skulle kunna göra detta på vår också. Det, var ett, ja, men det är nyår snart. Så att, ja, det är det nyår snart. Då kan vi göra det. Ja, då kan vi göra det. Mm. Jag gör gärna detta så här, med fler exempel. Jag tar gärna in, så här, du som lyssnar eller tittar, så här, en barnfamilj hade varit mm. kul att titta på. En, ett pensionärspar, ett singelhushåll, en låginkomsttagare. En låginkomsttagare. Någon som känner så att det, det, min ekonomi, jag skulle ja. bara vilja höja allting i den. Liksom. Ja. Eh, exakt. och Jag skulle verkligen säga alla ekonomier har styrkor och har ja. svagheter. Ja. Alla. och där finns, det, jag, jag påstår så här, det är aldrig kört. Mm. Det är aldrig kört. Man kan alltid, det finns alltid något sätt att, att, att göra eller förbättra eller ta det till nästa nivå. Mm. Eh, Lena Roth har ju sagt att vi får titta på hennes. Ju. Ja, jag har faktiskt gjort det. I Riket sammansprogrammet så gjorde ja. vi hennes ekonomi som, som ett exempel. Ja. Ja, bra, bra, så att jag har gjort mm. detta tillsammans med henne. Mm. Så att är man intresserad, ta kontakt via forumet. Skicka, Skapa en tråd eller så. Här, och jag kan naturligtvis inte så här, att vi kan göra alla, utan, utan så här, hojta till att detta skulle vara kul att göra. Så får vi säga att till exempel den här personen hörde av sig typ i augusti, så då har ju tagit ja. mig en och en halv månad innan jag kom till skott. Ja. Behöver man, så här, man känner att detta är akut, jag behöver hjälp på riktigt eller jag vill ha detta. Så, så, finns, så kan jag också rekommendera att det finns eh, finansiella rådgivare eller att, att man kan göra detta på för att köpa den här tjänsten. Mm. Eh, men annars så tycker jag, jag, jag gillar jag att lära sig fiska. Och om inte annars så ska jag säga så här, men fan, häng på Riket nästa år. Då ja. kommer vi att göra detta och mer till, För nu har vi bara tittat på resultat och balansräkningen. Vi har inte pratat så mycket om identifierat fler mål. Vi har inte pratat så mycket om värderingar. Vi har inte pratat om livskompass. Vi har inte pratat om massa andra grejer. Och, och Då gör man det i lugn och ro under loppet av, av ett år. Bra, mm. så att, och om man vill lyssna då på nästa avsnitt, om man inte har så, avsnitt 324, skulle jag säga är väldigt uppenbart här. Vad är det viktigaste att få rätt på i privatekonomi? Avsnitt 99, hur kommer man igång med sitt sparande? och Sen kan du bara liksom hänga på i forumet där, där det garanterat kommer komma kommentarer. Så får vi se om personen som har skickat in också hör av sig. Ja, det hade varit det, kul. Det, det hade varit kul. Så får det bli to be continued. Stort tack, tack. till dig som har hängt med och lyssnat. och så ses vi i forumet och så ses vi nästa vecka.